Hallå och välkomna till kanalen allihopa. Detta inslag är, istället för att köra en live nu på lördagskvällen, spelar jag in lite ett inslag och det är ifrån News Voice och en extern skribent som heter Christopher Hell, O-E-L-L. Från Bagdad Bob, om ni kommer ihåg det uttrycket, till Anna-Lena Baerbock. Ja. Det säger så här, minns du Bagdad Bob? Det var ju Saddam Husseins utrikesminister som egentligen hette Mohammad Sassid al-Shahaf. Han gjorde året USA öppnade helvetesportar i Irak, grundade på lögner om massförstörelsevapen som inte fanns. Så hade al-Shahaf hållit en presskonferens om hur Irak höll på att vinna kriget över de amerikanska invasionstrupperna när amerikanska stridsvagnar for omkring i bakgrunden under presskonferensen. Det var rätt komiskt. Och det var ju samtidigt ett tragikomiskt drama med Bagdad Bob i Irak. Det fick karaktären av ett politiskt ståuppkomik på något sätt. Snabbspola fram då till 2022 nu. Europa har fått sin egen Bagdad Bob. Den tyska utrikesministern Anna-Lena Baerbock. Baerbock påstod att invånarna i Donetsk, Luhansk, Zaporizjzja och Cherson hade piporna från ryska automatvapen mot sina huvuden när de tvingades att rösta samtidigt som ryska soldater antingen våldtog eller korsfäste dem i 3 dagar i sträck. Uttalandet verkade i alla fall inte övertyga de andra deltagarna i tv-studion av deras ansiktsuttryck att döma. Det finns en video på det här, men jag lägger inte in den. Men den här Baerbocks fantastiska monolog kom några veckor efter att hon stämplat den tyska väljarkåren som irrelevant i den tyska regeringens arbete för att stödja NATOs fortsättningskrig mot Ryssland i Ukraina, oavsett prislappen för hennes egna landsmän. Ja, vi kallar det vad som pågår idag för fortsättningskrig då Ukraina förlorade kriget redan i våras. Varpå NATO och USA gick in och tog över både den civila och militära administrationen. Det här måste ni förstå, mina tittare. Det är alltså CIA och NATO som för kriget i Ukraina. Zelensky har ingenting att säga till om, utan han får lite pengar bara. Så det måste man förstå. Och alla som har en sån här ukrainsk flagga på Twitter eller någonting, i mina ögon så är ni fullständigt lurade. Vi ska se om jag orkar lägga in en länk till Anna-Lena Baerbocks grej. Alltså det är komik på hög nivå. Fast egentligen är det tragik på hög nivå. Människorna är så fullständigt dum i huvudet så att hälften kunde vara nog. Och hon sitter i parlamentet. Det var allt för mig lördag kväll. Ha det bra så hörs vi i rutan igen. Hej då, hej då.